Resa inrikes. Välj resor utlägg i menyn på Min sida. Välj formulär Resa inrikes i flervalslistan. Ange datum och klockslag för avresa från din bostad eller kontoret. Ange resmål, sedan datum och klockslag för hemkomst till din bostad eller till kontoret. Om du ordnat privat boende, klicka på Nattraktamente och ange nätter med eget boende. Ange ändamål i listan. För att ange resans kontering, klicka på knappen Kontering. Ange organisation, verksamhet och projekt. Klicka på Lägg till. För att registrera måltider under resan, klicka på knappen Måltider. Alla måltider som du har blivit bjuden på ska markeras i rutorna under Med kostförmån. Frukost, som till exempel ingår i ett hotellpris eller tågbiljett, markeras i rutan för Ingen kostförmån. Har du fått alla måltider betalda kan du klicka på knappen Internat. Har du betalat alla måltider själv kan du bocka i rutan Inga fria måltider. Om du har haft avbrott i resan, registrerar du det genom att klicka på plustecknet och anger orsak, datum och klockslag. Om du har haft utlägg, registrerar du det genom att klicka på plustecknet och välj typ av utlägg, ange totalbelopp samt moms. Om utlägget ska konteras på annat sätt än övriga resan, klicka på knappen Avvikande kontering och lägg in den kontering som avser resan. Välj Ny rad om du har haft flera än ett utlägg och registrera dessa utlägg på samma sätt. Om du har haft representation under resan, klicka på plustecknet och välj typ av representation i listan. Ange belopp samt antal personer. Klicka på Deltagare och registrera namn och företag för de personer som deltagit. Fyll i syftet med representationen. Om du har kört med egen bil, registrerar du bilersättning genom att klicka på plustecknet och välj Bilersättning i listan. Ange färdväg och antal kilometer du har kört i tjänsten. För att få en högre bilersättning än den skattefria delen bockar du i rutan Bilmedgivande. Beloppet som betalas ut utöver den skattefria delen är skattepliktig. Detta ska vara godkänt av din chef före resan. Under meddelande bilagor lägger du in underlag såsom program och inbjudan som styrker att resan är en tjänsteresa. Här lägger du även in kopior på eventuella kvitton som granskare och attesterare behöver ta del av. För att lägga till en bilaga klickar du på Välj fil och välj sedan den fil som ska bifogas och klicka sedan på Lägg till. Är det ett fysiskt kvitto måste du skicka in det i original till HR-avdelningen tillsammans med utläggsbilagan. Utläggsbilagan skriver du ut genom att klicka på Utläggsbilaga skriv ut. Bilagan öppnas i en ny flik och kan därifrån skrivas ut genom att klicka på Skriv ut. Klicka på Skicka för att sända ärendet till attestansvarig. Din registrering har nu fått ett ärendenummer och du kan se ärendets status under Mina ärenden.